Hela crewet bara somnar liksom. Ja, hallå, vi ska filma mer. Först ska jag åka hem. Ett kort tag. Hur läget? Trött. Du kan gå och sova om du vill. Jag är inte riktigt än. Ska jag ta julen sen? Ja, just det. Det med skor och folk, det är det jobbiga som finns på inspelningar, när folk ska ta på sig skor. Ja, och jag ser till att inte knyta mina skor överhuvudtaget, för att pressa ner dem så fort som möjligt. Men här har jag även kvittot kvar på sidan av min sko, det var nya skor jag köpte. Jag brukar knyta när jag ska köra bil. Ja, men knyta skor, det tar tid. Ja visst. Det värsta som finns här. Ett inspelningsschema håller inte på grund av alla skådespelares knyskod. Mm. Och så är det nästan ont för händerna så torra och slitna nu. På alla. Skoknytning. Så menar jag. Skådespelarna håller på och knyter skor. Och... Speciellt ljudteknikern som har typ Barsa Botsen. Ja. Som är überkomplexa. Fy fan vad överexponerat då är, men jag kan inte göra något. Ja. Känns så här. Ljudteknikern som tar 500 år på sig. Innan han har tagit första skoknyt. Och det är för en liten skott kanske. Ja, det är helt sjukt. Och sen så klagar alla på att vi ligger efter med schemat. Men hallå, ni har ju fan inte knutit skorna än. Det är inte vårat fel. Vi gjorde ett inspelningsschema baserat på att folk ska komma ut då. Och vi kan ju inte förutbestämma folks skoknytning. Jag är så jävla trött så jag kan inte prata med mig. Okay, nu kommer du ut och jag ska göra det. Där är jeepen igen. Jeepen ska ut härifrån så lika bra att ha månen där uppe. Ja, du får backa ut den helt enkelt. Skoknytning. Det här är det mest påfrestande som finns i den här branschen. Det är faktiskt så. Om folk kunde knyta sina skor snabbare så skulle det göras mer film. Mm. Eller hur? Avskaffa skor. Vi får avskaffa skor och skapa automatdojor. Mm. Och så här ska det mer än 15. Vad är mer än 15 minus? Så jag köra med en lampa på ratten är inte bra. Okej, men gå in och så fixar vi nycklarna. Ja. Vi har faktiskt en make-up-artist som måste åka hem nu. Hon har andra saker att göra. Ska jobba folk, folk vill faktiskt knyta sina skor. Jag är frustrerad. Jag kan säga det att anledningen till att folk är på att bara sover när vi ska filma har att göra med att vi har filmat ett halvt dygn till att börja med. Det är ganska mycket som vanligt då. Mattias, vi behöver nycklarna till jeepen så vi kan flytta ut den ur garaget.